PF:s verksamhet fortsätter att utvecklas positivt. Vi har fått många nya uppdrag under kvartalet runt om i hela Norden. Till exempel polishuset i Kiruna. Vi har fått flera hamnprojekt. Vi har fått projekt där vi ska bygga och renovera skolor och simhallar. Och såklart våra bostadsprojekt. Så det är överlag en stabil utveckling. Jag ser med tillförsikt på framtiden. Vi har tagit många viktiga steg. Vi har förvärvat verksamheter inom ballast och beläggning. Vi har gått från att vara ett svenskt företag med verksamhet även i Norge och Finland till att idag vara ett nordiskt företag på riktigt med bas i Sverige. Vi har fått en större geografisk spridning samtidigt som vi har stärkt vår lokala närvaro, vilket innebär att vi har en möjlighet att utveckla vårt arbete inom ramen för det som vi kallar för närproducerat samhällsbygge. Vi kommer också att jobba vidare med att notera Annehem fastigheter förhoppningsvis i december. Annehem har ett attraktivt fastighetsbestånd, nyproducerade, moderna fastigheter i bra lägen och kommer att ha goda förutsättningar till att fortsätta med att växa och skapa värde för framtiden.